Hej och hjärtligt välkomna till kursen Content Management System. Jag heter Christian Olsson och jag ska hjälpa er så gott jag bara kan för att lotsa er igenom den här kursen och se till att ni blir mästare på content management när vi är klara. Vi kommer att använda oss av programvaran WordPress för att tillverka våra webbsajter. Så WordPress är det som vi kommer att köra i hela kursen. Det som kursen kommer att handla om, innehållet i kursen så att säga, är ju CMS-er. Vi kommer att lära oss vad ett CMS är och hur CMS-er är uppbyggda. Just WordPress är ett så kallat standardsystem. Det är ett system som vi köper och det ser ut på ett visst standardiserat sätt. Det fungerar på ett visst standardiserat sätt. Och det vi vill göra är att förändra det här standardutseendet eller standardfunktionaliteten till att bli ett så bra som möjligt system för den situation som vi ska använda systemet i. WordPress är GPL-licensierat, GNU Public License. Det innebär det att du som användare har fria tyglar att göra precis vad du vill med WordPress. WordPress är den absolut största spelaren på content management-banan, så WordPress låter som en bra poäng att lära sig, tycker jag. Så, vi kommer då genom kursens gång kika på hur WordPress fungerar på insidan och vi kommer att gå igenom alla de komponenter och så vidare som utgör WordPress totalt sett. Vad det gäller WordPress så skriver vi en hel del programmeringskod i POP och det kommer ni att bli bra på efter den här kursen är färdig, tror jag. Vad det gäller WordPress så använder vi tillsammans med WordPress mycket plugins och mycket teman. Plugins är ett sätt vi kan använda oss av för att förändra funktionaliteten på saker och ting. Teman är något vi använder av för att förändra utseende på saker och ting. Så vi kommer använda både plugins och teman för att få sajten precis där vi vill. Kursens samlingsplats kommer att vara Canvas. Det är på Canvas som vi har bland annat våra diskussionsforum. Så när det är något problem, när det är något ni undrar om, skriv frågan i forumet och sedan så hjälps vi åt att svara på det där. Hörde ni det? Hjälps åt. Det är inte på det sättet att studenten ställer en fråga och läraren kommer att svara. Det känns jättetråkigt. Istället gör vi som så att någon som undrar något ställer en fråga och någon som kan svaret svarar på det hela. Det kan vara en lärare, det kan vara en student. Spelar ingen som helst roll. Sätt igång och bolla idéer helt enkelt fram och tillbaka. Så kursforumet, där använder vi i mångt och mycket för att kunna komma fram och klara av kursen. Vi kommer även att ha handledningstider, på dagtid och kväll i alla fall. Så vi kommer att ha handledningstider via Zoom som vi oftast har på våra nätkurser. Och vi har ett schema och du kan i schemat se när vi har handledningstider också. Skulle det vara så att du har en fråga strax efter en handledningstid? Och ja, forumet, det är ett bra ställe. Så bolla gärna saker i forumet och så ses vi där helt enkelt. Vi kommer att ha 3 stycken inlämningar i kursen. Så det är 3 stycken inlämningar som ni ska göra. Första inlämningen är en tämligen enkel inlämning. Den går ut på att ni ska installera WordPress och det gör ni på webbkursservern eller någon annan server som är publik så att säga. Jag ska alltid kunna komma åt den. Mer om sånt där i respektive inlämningsuppgift, men som standard så gör vi allting på webbkursservern. Så där tar ni och installerar WordPress och ni ska byta tema, ni ska skriva en page, en post och en kommentar
och sen när den är färdig så skickar ni in länken så kikar jag på det bara. Allt om inlämningsuppgifterna står under respektive inlämningsuppgift såklart. Nummer 2, där ska ni göra en widget och jag är helt på det klara med att ni just nu inte har en susning om vad en widget är för någonting. En widget är en visuellt synlig grej. Man brukar oftast ha den i en sidebar på sidan. Och det som widgeten ska göra, det får ni bestämma lite själv. Den ska tillföra något. Det ska inte vara någon sån här proof of concept där det står "Hello world in my widget". Den ska göra något, den ska tillföra någonting. Den kan hämta någon information från någon RSS-feed eller från någon JSON-fil. Den kan byta tema så att ni kanske har ett mörkt och ljust tema på sajten. Jag har skrivit några förslag där. Om det är något märkligt ni vill göra så ta gärna och ställ en fråga i forumet. Så kan vi då se till om det där verkar vara något bra eller inte så att säga. En widget om något. Ni får välja själva. Bolla gärna lite idéer fram och tillbaka så ni kommer fram till vad som är en bra idé eller inte. Sen kommer vi fram till den stora grejen i kursen. Ni ska göra ett projektarbete och det är den stora grejen. I projektarbetet så ska ni helt sonika ta och använda något färdigt plugin, eller förlåt, något färdigt tema. Jag har ett par stycken som är bra i alla fall. Och ihop med det här färdiga temat ska ni använda en page builder för att göra er sida. Pagebuildern som vi ska använda oss av heter Elementor. Så Elementor ska vi använda för att göra den här webbsidan. Elementor är en drag and drop sak som vi installerar i form av ett plugin på en WordPress-driven sida. Vissa teman fungerar bättre än andra ihop med den här Elementor, så det är av den anledningen som jag kommer att rekommendera ett par stycken teman. Hestia och Astra är två exempel på teman som fungerar väldigt bra ihop med Elementor. Så med Elementor ska ni alltså skapa eran sajt. Den här sajten, vad den ska handla om och sådär, allting står i uppgiftsbeskrivningen. Men hela grejen är att ni ska använda något färdigt tema och en page builder för att göra en så bra sajt som bara möjligt. När ni gör den här sajten så ska ni tänka på alla sådana här grejer som ni har lärt er tidigare. Den här kursen är ju en vidareutbyggning av alla andra kurser som ni har läst hittills. Ni har läst PHP-programmering så ni ska programmera PHP på ett bra sätt. Ni har läst kurser som har med UX och så vidare att göra så det ska ni göra på ett bra sätt. Ni ska använda personas, user stories och alla de andra designmetodikerna som ni har lärt er hittills. Ni har haft färglära så det ska ni tillämpa nu. Ni känner till former, det ska ni tillämpa nu. Så allting som ni har lärt er tidigare applicerar ni på den här kursen. Slutresultatet av den här sajten som ni tillverkar ska vara så bra att om ni gör en sajt åt ett bilmärke så skulle man kunna ta er sajt och använda istället för vad de nu har sedan tidigare så att säga. Mer om uppgifterna finns under respektive uppgift i vanlig ordning. Efter ni har gjort den här stora projektarbetet, den här stora sajten, den här väldesignade sajten som funkar så bra som man blir nästan tårögd. När ni har gjort den så ska ni göra en manual också, för det är jättevanligt att man som webbyrå får ett uppdrag att göra en sajt till någon eller något. Och ihop med den här sajten så levererar man för det mesta en användarmanual. En punkt-till-punkt-beskrivning med mycket bilder som, ursäkta mig.
En punkt-till-punkt-beskrivning med mycket bilder som förklarar hur man gör de vanligaste grejerna. Hur byter jag ett telefonnummer på sajten? Hur skriver jag en post eller en page och så vidare? Hur gör jag de här vanliga sakerna som företaget som ska få sajten normalt sett brukar göra? För att inte behöva låta konsulttimmarna ticka på och webbyrån göra såna här små grejer som att lägga in en ny produkt eller vad det nu kan handla om, så vill man ju använda WordPress mångt och mycket för att själv kunna göra de här vanliga, vardagliga, enkla sakerna. Det ska ni skriva ihop hur man gör i en användarmanual och den ska lämnas in till mig, och tänk dig att den också ska lämnas till kunden som ska använda sajten. Vad det gäller projektarbetet förresten, vill ni göra ett projektarbete, vill ni göra en sajt mot ett riktigt företag, så kör hårt, ta kontakt med ett företag, säg som det är att deras sajt fungerar inget vidare och ni behöver en ny, och så gör den sajten åt dem. Då får ni dessutom massa bra idéer på hur man ska göra och hur man inte ska göra. Så vill ni göra sajten för ett riktigt företag, så visst, gör det, absolut. Vi har en kursbok i kursen, den är inte superduper, och det materialet som är inspelat som ni kommer att få, det kommer att räcka gott. Och sen så har vi Google för att ta hjälp för de här sista procenten. Det finns även någonting som heter WordPress Codex också, som är en referensmanual som är grymt bra ihop med WordPress. Så kursbok är inte supernödvändigt, bara så att ni vet det. Kursbok är trevligt, ser jättevackert ut i en bokhylla, men det är inte nödvändigt att ha kursbok för kursen, så har ni hört det i alla fall. Slutligen, det här är en kurs om CMS:er, och CMS:er är det den kommer att handla om, nämligen WordPress. Och när kursen är färdig så kommer ni att ha järnkoll på hur man jobbar med CMS:er, och ni kommer dessutom att ha järnkoll på hur man jobbar med Elementor för att skapa sig en sajt precis som man vill ha det. Vi är tre personer på kursen. Det är jag, Christian, det är Patrik och det är Jenny. Så det är vi tre som håller hand om kursen. Det är vi tre som kommer att vara på handledningar och svara på frågor i forumet om inte någon annan student hinner före, såklart. Så, jag ska inte bli så mycket mer långrandig än sådär. Jag hoppas i alla fall att ni får en smaskens tid på kursen. Att ni lär er jättemycket saker om CMS:er. Ha det så gott. Så ses vi under kursens gång. Hej då!